I det här avsnittet av På barmark träffar vi Kristoffer Jakobsen, 24-åringen från Boden som numera har hemmabasen i Tärnaby. Efter en tung öppning på förra säsongen lyckades han trots det ta sig till OS i Sydkorea och gjorde väl där succé. I OS-slalomen så visade Kristoffer att när allting väl stämmer så är han en av världens snabbaste slalomåkare. Det var så jäkla skönt var det. Det är så himla svårt att förklara. För typ den där kicken jag fick där, den har jag inte fått någon annanstans någon annan gång när jag gjort någonting annat. Det var ungefär, man kan ungefär jämföra den med Levi, fast jag var typ ännu gladare där. För i Levi så, när jag kom 12 på världscupen, då hade jag där hade jag inga förhoppningar och då var jag ju glad. Men här hade jag så tungt i ryggen och bara med nederlag den förra säsongen då. Så att det var väl det som gjorde att det var sånt jäkla hype för mig där. Känner jag, fy fan alltså. Det är så jävla härligt. Det är skönt när man äntligen får ut lite och får visa hur bra man är. Så jävla härligt. Om jag får svära. Det får du och det har du gjort. Dino! Här är vi ju. Det blir spännande att se första gången Dino med och fiskar. Om man vill ta det jag kastar ut. Eller om det går bra. Hur ofta fiskar du till? Det beror lite på. Är jag i Tärnaby så blir det någon vända. Är jag i Norge så blir det mer. Men då är det lite annorlunda fiske. Men det är skönt att bara komma ut. Så tycker jag att det är härligt när man kan ha med sig hund också. Första gången jag åkte skidor var jag 5 år. Då var det så här, pappa tog mig till backen och trodde att jag kunde åka. Så gick det dåligt, jättedåligt. Jag kunde inte åka för 5 öre, som de flesta första gången man är i backen. Jag åkte bara rakt fram, så här, rakt ner hela backen, mellan träden där nere. Jag kunde inte stanna. Året efter så hade klubben utan annons i tidningen att de kunde lära vem som helst åka skidor på över en helg. Och att det var gratis. Så tyckte mamma att det var jättebra liksom. Så här, fan, gratis att lära ungen åka skidor, det är ju svinbra. Så då tog de det. Sen kanske det inte bara var superfokus på racing med 2 pass varje dag, utan det var mycket bara att man får ut på morgonen i backen och så sen man körde kanske ett pass träning med käpp, men utöver det så åkte vi fram till Vik och la oss. Det var inte bara att till backen stängde, utan då byggde man hopp sen på kvällen och gjorde backflips och lite sånt där. Allting har ju som kommit på gymnasietiden för mig. Första året hade jag 100 i punkter. Så har man 100 i punkter efter första året så är det inte kört i alla fall. Det tycker jag ändå att det får man motbevisa lite grann. Då i alla fall var det något som släppte. Det är som den där nervositeten man har. Jag tror det är många som har problem med den. Jag hade jättestort problem med den. Att det var... att man blev stel. Man klarar inte att hantera den överhuvudtaget. Att det är så här, nu så blir jag ju bara... Nu får jag ju mer en boost av att bli nervös. Jag vill bli nervös. Jag har problem med liksom att inte få upp ibland adrenaliner på träning och att det blir lite segt. Och man vill ha det där goet. Men det gäller bara att kunna göra något bra av det. När det gick bra på OS då gjorde jag något helt annat än vad jag kanske har gjort förut. Jag tror jag aldrig har taggat på mig så mycket innan ett åk som det här. Jag tyckte att kanske är det jag behöver göra. Bara liksom fan, kom igen nu, du är fan bäst. Du ska sätta det här. Alltså, det var mycket svordomar för mig där uppe. Det brukar jag inte heller köra. Men jag behövde ladda på det idag. Mer än vanligt för att fixa ner det här hanget. Det är aggressivt, man måste vara fram alltså. Så tyckte det var en bra uppladdning idag. Inför andra åket så var jag ändå inte så nervös kanske som många skulle kunna tro. Sen kanske jag inte körde så fort som jag kanske skulle kunnat, utan jag kanske höll igen lite mer där jag var rädd att åka ur. Så att det fanns lite mer att ge där i andra åket, men jag tyckte att jag gjorde det bra som kunde hitta en balans som jag aldrig har hittat förut. Och det var snabbt, men det var absolut ingenstans jag chansade, utan jag kanske sladdade lite väl mycket någonstans istället. Men det är det jag aldrig har lyckats hitta förut, den här balansen mellan gas och broms på ett bra sätt. Och det lyckades jag med i andra åker där.
Det är jättekul att man fick chansen. Så sen när det gick så bra också så gjorde det som allt. Det ger ju världscuppoäng också, det är inte bara placering på OS. Så det spelar ju jättestor roll ändå att plocka 36 poäng eller vad jag fick för 7:e plats. Det var ju också ändå så här, ingen väntade sig någonting, men träningarna innan gick bättre än vad jag åkt någonsin. Så att då börjar man ju bygga hopp ändå, men säsongen jag hade bakom mig helt utan resultat så är det ju sjukt tufft att bara gå och göra det man vet att man kan. Även fast du har gjort det på träning 4 dagar innan och det har gått hur bra som helst. Så är det jäkligt svårt att ta fram och våga när du inte har nått i ryggen. Du har inga resultat att komma med överhuvudtaget. Och du är en hel säsong. Allt är ju bara skit. Så det var också en sån grej som gjorde att jag var så jäkla glad på OS när det gick bra. Hur fantastiskt är detta med dina egna mått mätt? Ja, men det går inte att förklara. Det var att jag vågade åka, vågade bara pusha. Och det betyder ju världen för mig. Storslalomen var inte riktigt samma och så nu kommer jag här och bara ger allt jag kan. Och så sen att klara av det är ju så himla skönt. Folk tycker att jag bara chansar. För det är ju så det ser ut när man åker ut på världscup. Men det folk inte vet också är att man har startnummer 50 och att det är inte så jäkla lätt att hålla igen eller köra på 80%. Så att man kan ju tycka att ja, men vad fan, när du kommer ner med startnummer 50 och lägger en 9, du borde ju kunna ha om du bara tar det lite lugnare så lägger du 27 istället. Tänk om det vore så lätt, men det är ju inte det. När man kommer med nummer 50 och det är spårigt, banan är redan söligare än de som har åkt innan. Så att man måste ju trycka på det och köra för att sen kanske någon gång att jag inte har rutinen. Ja, det kunde vara mer taktisk, men man måste ju gå för det. Alla som har bättre startnummer än dig, de går ju 100% med finare bana. De är bättre än dig på pappret. Så att jag upplever ju inte att jag bara kör järnet och bara chansar och kör som en galning. Att det får bära eller brista. Jag kan ju tycka att jag kanske åkte smart men ändå åkte ur. Jag vet inte. Det jag vet att jag är dålig på, det är ju till exempel spår. Och vad jag är? Men det är ju spår. Jag är ju nummer 50. Så det är något jag fått jobba mycket på som jag tydligen inte har lyckats helt med. Nej, men det här var ju en bra fiskeresa. Så här många fiskar har jag sällan fått här. Fick du med någon? Du höll ju bara på att gorma med kameran när jag fick alla. Du går väl hem och gör fönster då? Ja, eller lägger gräs. Jag tycker det är lite för regnigt för att börja måla fönster. Det här hade jag som egentligen kanske inte tänkt göra nu, men nu är det så jäkla dåligt väder. Så du kan ju få ta den här krattan då, så kan du börja köra här lite. Jag testade bara lite snabbt igår, men jag måste köpa matjord också tror jag. Vad har ni gjort då? Vi har bara bergvärme och då ser det ut så här tydligen. Så att ska jag försöka jämna till det här. Så ska vi så nytt gräs. Om man kollar ut här så ser det ju riktigt illa ut. När du gick i ettan här i Tärnaby så hade du som mål att när du gick ut att du skulle ha under 20 fiskpunkter. Vad har du för målsättningar inför 2018-2019 säsongen? Jag har inte jobbat så hårt med mina målsättningar än. Det är inte helt klart. Men självklart så är ett mål att jag ska in topp 30. Jag startade 30. Jag skulle ha startat 30 inför sista världscupen innan jag gjorde illa mig. Så att jag var ju så nära mållinjen liksom på mitt stora mål att ta sig in topp 30 efter en säsong. Och det blir ju som samma mål såklart. Jag ska vara topp 30 efter nästa säsong. Det är ju fortfarande samma mål. Och nu är jag ju mycket närmare det än vad jag någonsin har varit. Om du ser till VM, vad har du för förhoppningar där? Det är klart, man vill alltid bräcka rekordet man har satt. Kom jag 7 på OS så måste jag ju komma minst 7 på VM.